Hej, mitt namn är Therese Ros och jag arbetar som lärare på Moa Lärcentrum. I den här filmen kommer jag att prata om hur ni söker och bearbetar information och hur ni är källkritiska och granskar det som ni läser och tar del av. Jag kommer visa lite exempel och lite olika delar som är viktiga att tänka på när ni söker och bearbetar information. Några begrepp som är viktiga att ta med sig nu i början är exempelvis källa och referens. När jag eller någon av de andra lärarna säger källa och referens, då menar vi den plats där du hittar information. Och det här kan vara olika slag. Det kan vara en kursbok, det kan vara en webbsida, en film, en podd, en forskningsrapport, en artikel, en inspelad föreläsning. Alla de här källorna där du kan få tag i trovärdig information. Då använder vi begreppet källa eller referens. Jag har redan nämnt lite om att vara källkritisk. Och det kommer jag använda mig av som begrepp här med. Och det handlar om att värdera information du har tagit del av. Tänka om det är sant eller falskt. Varför är det sant eller falskt? Hur ska du veta hur du ska granska en källa? Jag kommer att prata om begreppet avsändare. Och med avsändare så menar jag den som står bakom informationen. Den som har skrivit det eller sagt det. Jag kommer att prata om begreppet information. Med information menar jag all den kunskap eller budskap eller fakta om ämnen och saker. Och det är ett samlingsnamn för all den information och allt det ni kommer till er från olika källor. Bearbeta är ett annat viktigt begrepp att komma ihåg. Det handlar om att hantera informationen. Att läsa, lyssna, ta del av. Fundera på vad betyder det här. Kunna skriva om det med egna ord och att förstå vad det är man menar. Så de här begreppen är viktiga att ni har koll på nu när vi kör igång. Och ni kan också fundera på varför är det viktigt att vara källkritisk. Varför tjatar de på Moa om det här? Varför ska vi kunna detta? Och det är ju faktiskt att ni växer upp i och ni bor i ett samhälle som man har tillgång till information när du vill och nästan hur mycket du vill. Du kan söka på nätet i princip vilken tid på dygnet som helst. Du kan finna i princip allt det du behöver få reda på. Och du måste på någonstans veta vad som är sant och påhittat. Vad är det för något någon säger? Kanske bara för att vara elak eller för att sprida ett rykte. Och vad är det som faktiskt är sant och vetenskapligt bevisat? Och det här är viktigt att tänka till kring. Både era studier men också i livet generellt. Man behöver kunna bearbeta och förstå informationen man möter i sin vardag. Och jag pratar mycket om att man skapar sitt eget filter. Ett filter är ju något, säg som i kaffebryggaren. Så har man ett filter som filtrerar bort kaffet från själva kaffepulvret. Och ni måste skapa era egna filter. För ni kommer möta jättemycket information. Men ni ska ju bara spara de här godbitarna. Det som är bra, det man vill ta till sig. Och det är det ni ska spara och tänka att det här är sant. Så ni måste skapa er det här egna filtret att filtrera bort det som inte är bra. Men behåll det som är bra. Det som är viktigt, det som är relevant och det som är sant. Och då måste ni skapa era egna filter. Exempelvis så är det så att i vissa barnprogram, barnspel, så är det filter inbyggda som säger stopp. Här kan du inte skriva någonting som är fula ord eller svordomar, utan då ändras det om och ett filter kickar in. Och det är så jag vill att det ska fungera för er också. Att när ni läser någonting, tar del av någonting och så känner ni att det här är inte rimligt, då ska ett filter kicka in och bara nej, det här stämmer inte. Vad är det jag behöver kolla upp för att veta om det här faktiskt är sant? Vad behöver jag ta reda på?
Och det är också så att den här, att vara källkritisk, att söka och bearbeta information, att ta ställning, ingår i läroplanen för vuxenutbildningen, där ni då går just nu. Och i läroplanen så står det bland annat att det ska vara vetenskaplig grund. Att man också ska kunna kritiskt granska och bedöma det du ser, hör eller läser. Det är också så att vi på vuxenutbildningen har ett uppdrag att vi ska möjliggöra fortsatta studier. Och det handlar om att när ni är färdiga på vuxenutbildningen, om ni vill läsa vidare till någonting annat eller läsa vidare och utöka er kompetens, så ska ni ha fått med er kunskap om hur man gör. Och just hantera källor är jätteviktiga bitar på både högskola och yrkeshögskola och sådana ställen. Så flera olika orsaker. Viktigt att vara källkritisk och få igång sitt källkritiska tänkande för sin egen del i livet och i yrkeslivet och även i skolan. Precis som på bilden före så är det viktigt att tänka till. Vem säger vad, till vem och i vilket syfte? Och vi kommer att prata om de här olika bitarna nu. Det ni behöver börja fundera över är vem. Finns det en tydlig källa på det ni läser? Vem kan det vara? Vem ligger bakom källan? Är det kanske en myndighet? Är det en organisation? Är det ett företag? Är det en privatperson? Fundera på, finns det en tydlig källa? Vad är det för källa? Och är det här någonting du kan lita på? Kan du lita på avsändaren? Likadant är det viktigt att tänka på, kan avsändaren ämnet? Pratar den om någonting eller skriver om någonting som den är expert på? Om man känner att avsändaren kan ämnet, kanske har med sig en utbildning eller arbetat i ett yrke i jättemånga år exempelvis. Ja, då får du tänka på, kan du lita på avsändaren? Så att tänka kring vem som skrivit och vem som har publicerat är jätteviktigt i att vara källkritisk. Det är också viktigt att tänka på vad den här källan skriver. Vilket budskap har källan? Vad är det den vill säga för någonting? Vad står det faktiskt i den här texten? Är informationen rimlig? Är den trovärdig? Det kan ju vara så att om det står att människan äter 95 kilo mat per dag, så tänker du, det är lätt mycket, herregud, äter man 95 kilo mat per dag? Nej, då kan man tänka efter, är det rimligt? Kan det vara så att det ska vara per år istället? Är det en felskrivning? Eller är det så att källan inte är trovärdig? Man får liksom tänka, det här filtret ska kicka in. Är det rimligt? Känns det som att det skulle kunna vara på det här sättet? Man kan också tänka kring, stämmer det här budskapet med någonting som du har tagit del av tidigare? Har du läst det här tidigare, kanske på en annan källa? Ja, då känns ju det här mer trovärdigt också. Att ja visst, så här skulle det kunna vara. Kan du kontrollera informationen på något sätt? Så kan det också vara att det kanske är första gången du läser just detta. Men då kan du kolla med en annan källa. Stämmer det här? Kan det vara på det sättet som det står? Då kan du kolla upp i ytterligare en källa. Sen kan man också tänka på, är informationen skriven på ett bra och tydligt sätt? Det märker man ganska snabbt. Är det en tydlig webbsida exempelvis? Är det strukturerat bra? Använder personen som skriver stor bokstav, punkt, stycken? Är det någon som är seriös eller har gjort det här för skojs skull? Det kan man märka ganska snabbt på olika källor. Om de är seriösa och tillförlitliga eller inte. Också viktigt att tänka till kring varför. I vilket syfte har man lagt ut den här informationen?
varför vill jag förmedla det här till er? Och då kan det vara att man vill sälja någonting. Man kanske vill sälja en jättebra produkt och då öser man på med information. Eller man vill sälja något program som är så bra. Då vinklar man det liksom från ett håll. Är det just för att ge information? Är det liksom för att jag vill ge information om just detta? Är det för att underhålla? För att roa någon annan? För att någon annan ska tycka att det är roligt? Är det för att sprida åsikter? Man kan tänka kring, är det för att sprida åsikter som kanske inte stämmer överens med det som är sant? Har man vinklat det på ett sätt för att man vill sprida en viss åsikt? Tänk till på varför. Också viktigt att komma ihåg att många källor är givetvis finansierade av reklam. Det betyder inte på automatik att de är dåliga eller inte är korrekta. Men det är väldigt viktigt att se över vad är fakta och vad är det som är påverkat av någonting annat. Så tänk kring varför. Också viktigt att tänka kring när den här informationen kom till. När informationen är skapad, det brukar man kunna se. Om på en webbsida så brukar man kunna se senast uppdaterad eller ett datum någonstans. En kursbok exempelvis, har man en upplaga som är jättegammal, då kan det vara ett begrepp och sånt har ändrat sig. Så det är viktigt att tänka till kring det. Eller andra böcker där det ändrat sig snabbt inom ämnet. Tänka till, när är den här informationen skapad? Finns det några kontaktuppgifter till de som är ansvariga för informationen? Det kan ju också vara relevant om man vet att om den här det jag läser, det är utgivet för 7-8 år sedan. Ja, men den här professorn, han är fortfarande aktiv. Eller hon är fortfarande kunnig inom sitt område och forskar ännu mer. Ja, men då är nog den här fortfarande ganska relevant. Och så kan jag läsa på lite om det nya också. Så kolla om det finns kontaktuppgifter till de som är ansvariga för informationen. Vem är det liksom och när är den utgiven och kan du kontakta dem? Fungerar länkar? Det tyder också på en hel del. Länkar finns ju på nästan alla hemsidor. Och då klickar man på en länk så kommer man vidare till en ny webbsida. Och om de här länkarna fungerar, då är det troligtvis en sida som uppdateras fortfarande som är aktiv. Är det så att det är jättemånga länkar som inte fungerar, då kan man nog tänka att den här källan är inte så trovärdig. Den är nog ganska gammal, inte uppdaterad. Då kommer vi till en huvudfrågan som man kommer fram till efter man har ställt sig allt det här med vem, vad, varför, när. Tror du på källan? Har du kommit fram till att du tror på källan? Är det för att budskapet stämmer med dina värderingar? Eller är det för att källans avsändare är någon du tror eller litar på? Eller är det för att du faktiskt har varit källkritisk och ifrågasätter den information du har fått? Har du funderat kring de här bitarna som vi nyss har pratat om? Fundera på, tror du på källan och varför? Och har du gått igenom vem, vad, när och granskat och varit kritisk? Då förhoppningsvis har du fått tag i trovärdig information. Information kommer du få tag i. Och det finns flera olika vägar till att få tag på informationen. Exempelvis har du material på It's Learning i ditt kursrum. Och allt material som finns i kursen hittar du under planeringar. Och i planeringar så är det flera olika avsnitt. Och det ser lite olika ut beroende på vilken kurs det är du läser. Men i alla fall när du kommer till avsnitten kommer du hitta en del som heter stöd för lärande. Och där hittar du viktiga länkar att ta del av. Och föreläsningar exempelvis i vissa fall eller andra bildspel som är viktiga. Och i It's Learning så har du en bra kunskapsbas att utgå ifrån.
Du kan ju givetvis också leta information i böcker. Det finns kurslitteratur som rekommenderas till varje kurs. Det brukar gälla en bok per kurs. I något undantagsfall kan det vara två böcker som fungerar. Det kan också vara bra att leta i andra böcker med information som är bra inom ämnet. Och här kan man ju exempelvis gå till biblioteket och kolla, fråga eller söka själv. Vad finns det för information om det här ämnet eller om det här? Det finns också något som heter Libris och där kan man kolla upp avhandlingar, rapporter, böcker som finns. Och det är en tjänst som universitet och forskningsbibliotek har. Så vill man kan man gå in på Libris och söka efter information där och försöka hitta trovärdiga böcker och litteratur. Viktigt när du börjar leta information i en bok är att kolla på innehållsteckningen. Innehållsteckningen hittar du ganska tidigt. Och det är en lista med namn på kapitel i boken. Det brukar också stå både kapitel och några underrubriker där du hittar på vilken sida. Till exempel här så hittar man inledning på sidan 7, kritisk granskning av källor på sidan 8. Man hittar kapitel 2, funktionsnedsättningar utifrån ett salutogent perspektiv på sidan 20. Så kolla i innehållsteckningen. Där är det alltid med de här viktiga rubrikerna då och de viktiga delarna som vi behöver hitta. Och det kan också vara bra att kolla igenom bokens innehållsteckning för att få en överblick. Vad handlar den här boken om? Vad handlar det här om? Kommer jag ha nytta av det i det här ämnet jag läser just nu? När man väl har börjat arbeta med sin bok och leta information så kanske man känner att det här begreppet, jag förstår inte eller jag behöver komplettera någon uppgift med just det här. Då finns det något som heter ett register i de flesta av kursböckerna och även i andra böcker. Och register, då är det viktiga ord i bokstavsordning och vilken sida de finns att läsa på. Så exempelvis här har vi ju ADD som står. Den kan du läsa om på sidan 113. Man kan läsa om Kasam och Antonovski Aron på sidan 23. Man kan om man kollar under D läsa om daglig verksamhet på sidan 104 och 106. Så om man först har kollat in och stängningen vet rubrik och det här och börjat läsa boken så har man registret till hjälp sen. Där finns det viktiga ord, viktiga begrepp och så kan man slå upp vilken sida just det finns information om det. Ett annat tips är också att för lättare och snabbare hitta viktig information i böckerna kan du markera med lappar i boken. Exempelvis om du vet att det är ett begrepp du har så svårt för att komma ihåg. Sätt i en post-it-lapp, skriv begreppet så kan du enkelt bläddra fram till det begreppet när du behöver hitta det. Eller om man vill dela upp att det här passar till inlämning A, då skriver man det här till inlämning B, det här till en diskussionsuppgift. Markera med lappar så kan du enkelt slå i din bok också. Jag har ju nämnt It's Learning, finns det länkar och saker på. Jag har pratat om litteratur. Sen har vi också en stor informationskälla som handlar om nätet. Det är givetvis helt okej att leta information via nätet. Det finns mycket trovärdig kunskap att finna. Men det gäller också att vara väldigt källkritisk när du är ute på olika webbsidor. Det är viktigt att veta när du ska söka information vad du vill veta för någonting. Börja liksom med att formulera en fråga. Vad är det jag vill veta? Vill jag veta mer om daglig verksamhet? Ja, men då söker jag kanske på daglig verksamhet och då vet jag det. Vad är det jag vill veta om daglig verksamhet? Ja, men det är att jag vill veta hur den är utformad. Vad säger lagen om det? Ja, då vet jag det jag ska ta reda på. Du måste välja en söktjänst. Här finns det några olika.
Google är den vanligaste sökmotorn att använda och det är den jag kommer att visa ett exempel ur om en liten stund. Och en söktjänst, det är ett program som hjälper oss att hitta på nätet. Den är gratis att använda oftast, men företaget som är bakom den här söktjänsten som har uppfunnit den här eller har köpt den, de får ju mycket pengar av annonser och sånt här. Och då kan det vara viktigt att veta att ibland så kommer det upp träffar när man söker på fakta som kommer upp för att det är någon som har betalat för att de ska komma upp. Det är någon som har vill att om jag söker på kläder att just det här märket ska komma först. Eller om jag söker på någon specialpedagogisk metod, då kanske det kommer in en sida med hjälpmedel som man kan köpa material ifrån. Och det är ofta för att företaget har betalat för att hamna högt upp på sökningar. Så en sökmotor är inte alltid neutral, utan den visar oss relevanta träffar, men det är också andra saker som påverkar. Och det anpassas också till vem det är som söker. Den vet vad en sökhistorik, den har koll på det, så därför blir det också sökträffar som är anpassade efter den typen av källor vi vanligtvis är intresserade av. Men när du bestämt dig för en sökmotor så ska du också välja ett sökord. Och då är det så här, vad är det jag vill veta? Ja, just det, jag sa ju det, jag vill veta någonting om daglig verksamhet här som exempel. Då kanske jag söker på daglig verksamhet först som sökord. Är det så att jag läser och så känner jag, men jag vet inte vad det står om daglig verksamhet i lagar fortfarande. Då kanske jag söker på daglig verksamhet, lagar. Så välj ut sökord som är relevanta. Och man kan kombinera de här på lite olika sätt. Välj också källor som känns tillförlitliga och passande. Det är också det att källorna som kommer komma fram när du har klickat i ditt sökord, de kan ju vara olika och se ut olika. En del kanske du känner direkt, ja, men jag litar på Skolverket, det känns logiskt. Eller jag litar på SPSM:s hemsida, Socialpedagogiska skolmyndigheten. Jag litar på 1177. Men det kan också komma in andra sökträffar. Så välj de känns tillfälligt och anpassade. Det kan ju också vara så att man får för många sökträffar. Då är det ju viktigt att man kanske ändrar sina sökord lite. Att man tänker till, varför blev det så här och varför blev det inte det jag sökte på? Kan jag ändra mitt sökord på något sätt? Sen är det också viktigt att de källorna du bestämmer dig för att använda, de sparar du. Skriv en anteckning någonstans om dem eller lägg till dem i favoriter i din dator så att du har dem sparade att härifrån har jag hittat information. Sen när du väl har klickat in på den här källan som känns tillförlitlig och passande och du har skummat lite vad det står, kolla upp källan. Var källkritisk. Fråga vem som har skrivit det, varför de har skrivit det, när de har skrivit det, vad är budskapet. Fundera kring de bitarna och sen så bestämmer du dig om du vill använda dig av den här informationen eller inte. Så leta information i nätet, helt okej, men viktigt att välja rätt söktjänst, veta vad du vill veta för någonting och välja bra sökord och vara superkällkritisk att tänka kring varför skriver de det här, vad är det? Är det här trovärdigt? Är det här tillfälligt? Så fundera lite kring det. Jag kommer strax visa er ett exempel på hur man gör en sökning på Google. Här har vi då Google. Och Google är ju den vanligaste sökmotorn som jag nämnde för en liten stund sedan. På Google kan du söka så du får flera träffar. Och du kan också söka så att du bara får upp en träff. Jag rekommenderar att man använder för att få upp flera träffar så man har ett större urval att välja. Och då kommer man klicka bara på den här sök på Google. För att komma in till den här sidan så startar du upp din webbläsare.
En del har Edge, en del har Chrome, en del har Firefox. Ta den som du känner passar bäst. Så skriver man in google.se här uppe i sökfältet. Då kommer du till denna sida. Och här har du kommit så långt att du har läst din uppgift. Du har formulerat liksom, vad är det jag behöver veta för någonting. Och du har tänkt ut smarta sökord för att få fram det som du vill veta. Och säg att jag har en uppgift som handlar om att få fram hur människor som har funktionsvariationer har haft det förr. Hur det har varit historiskt sett. Då tänker jag att jag kan söka på bara funktionsvariationen eller funktionsnedsättning som också är ett ord som fungerar. Men risken är att då kommer jag få väldigt många träffar. Jag ska visa er. Så skriver man in funktionsvariationer. Då kommer man till denna sidan. Här vid får man då upp mängder med länkar till olika sidor som man kan gå in och läsa information på. Och man kan se vad källan heter precis här ovanför. Exempelvis kommer den här ifrån UMO. Den här är från Wikipedia. Den här är från SVT. Och så vidare. Men jag var ju ute efter att hitta information om funktionsvariationer och hur det har varit historiskt sett. Hur har människor haft det tidigare? Då känns det som att det här sökordet kanske inte var det som var det bästa. Så jag kanske måste lägga till någonting. Så om jag söker funktionsvariationer historia. Ja, då hittar jag här. Det är väl en sida som jag faktiskt varit inne på tidigare. Då är den lite lila markerad. Det kan tyda på att det är en bra sida som jag hittat information på tidigare. Det kan också bara betyda att jag har varit där inne och surfat. Det vet man ju själv. Men om jag väljer då att välja exempelvis den här Nordiska museet, det låter ju ändå som en trovärdig. Och det står kort historik om funktionsnedsättning. Men det här skulle kunna vara en trovärdig källa. Sen har vi också funktionsrapp.se. Ja, det kan också vara ganska trovärdig. SO-rummet. Ja, kanske. Får gå in och kolla sen liksom. Men välj en källa av dem först som man känner att den här känns bra. Går jag in och kollar. Ja, den här avsändaren är Nordiska museet. Det ser jag ganska snabbt. Det står här uppe. Sen får man fundera på den här informationen. Kanske kolla lite snabbt. Vad är det som faktiskt står? Ja, men det här stämmer rätt bra. Att de kallar sig idioter, imbecilla, sinneslö för. Men däremot så står nu med att tala man om funktionshinder, funktionsnedsättning eller nedsatt funktionsförmåga. Här står inte begreppet funktionsvariation med som används väldigt ofta nu. Då kan man tänka att är den här sidan verkligen uppdaterad? Men okej, det känns ju ändå som att det kan stämma ändå. Men ändå ha med sig att när den här gjord skulle det kunna vara så att den inte är uppdaterad med de nyaste begreppen. Men att jag fortfarande kan använda mig av information gällande historiken. Jag skummar lite, läser lite snabbt. Ja, det här skulle kunna vara sant. Ja, vad bra. Här finns det någon som förklarar på teckenspråk samma sak. Här finns jag kan lyssna på det och jag kan lyssna på det på lätt svenska. Och här längst ner ser jag några årtal. Ja, men det här känns ändå som det skulle kunna vara en sida jag ska lita på. Men jag blev ju lite osäker. Så jag behöver nog kolla upp vem den här avsändaren är. Kanske man kollar här längst ner. Ja, det är någonting som ligger i Stockholm. Just nu stängt på grund av corona. Men kanske kommer öppna upp snart. Och det spelar inte så stor roll när det gäller källkritik. Det är mer om man är intresserad av att göra ett besök. Ja, men kan det stå någonting här allra högst upp? Ja. Om museet, där kanske jag faktiskt ska gå in och läsa. Vad är det här? Vem är det som står bakom den här sidan? Och här det står att de berättar om hur människor i Norden har bott, ätit, klätt sig, firat traditioner och så vidare. Ja, men det finns ändå som en trovärdig källa. Organisationen då? Var får de pengar ifrån? Är de köpta av annonser exempelvis?
Ja, nej men här står det att staten, alltså det vill säga själva Sverige har tagit större ekonomiskt ansvar för verksamheten och har utsett ledamöter och så vidare. Ja, då är det ju staten som finansierar detta. Då är det vi, våra skattepengar som finansierar detta. Då borde det kunna vara trovärdig information och det är ett museum. Det känns som att det ska vara trovärdig information på den här hemsidan. Och här står det att ungefär 70% får de ifrån statsanslag, alltså det vill säga pengar från staten. Ja, men kanske ändå att jag ska lita på den här sidan då. Bra. Då sparar jag den. Då kan man klicka upp på den här lilla stjärnan. Ser det ut som min webbläsare? Kan se helt annorlunda ut för er. Men se till att spara den eller anteckna den på något sätt med en penna. Att den här sidan känns ändå okej. Okay. Sen kan man gå tillbaka till sina sökresultat. Ah, vad hittar jag mer för sida här? Ah, jag hittar UrPlay. Vad kan det här vara för någonting? Ja, vilka människor har inte fått sin röst hörda genom historieböckerna? Här hittar jag en film om olika funktionsvariationer. Under 1900-talet, vad sades där? Vad tyckte de då? Och vad som har hänt? Ja, men det här verkar rätt bra. Och UrPlay är ju en del av SVT och tillhör dem, eller Sveriges Utbildningsradio är en del av som bara skattepengar går till. Så det ska vara en tillförlitlig källa, de programmen som ligger där. Ja, men då kanske jag ser den och använder den som källa också. Smart. Kom ihåg att spara antingen med den där stjärnan eller anteckna källan också. När man har hittat tillräcklig information, känner att nu har jag den här informationen, jätteviktigt att bearbeta. Och det kommer ni få tips på mig alldeles. Nu när du har sökt information i olika källor, vare sig det är via X-Learning, olika länkar, litteratur av olika slag eller på nätet, så är det viktigt att du läser och bearbetar informationen som du tar del av. Och det kan du göra genom att skriva om informationen med egna ord. Och det här är jätteviktigt. För att om du skulle kopiera text ifrån någon källa, då kommer du fastna i urkund som det heter som vi använder oss av. När den kontrollerar, har du använt information från någon annanstans? Har du på det sätt inte bearbetat informationen utan bara kopierat? Och då kommer din inlämning eller din uppgift inte att bli godkänd. Så jätteviktigt att skriva om informationen med egna ord. Och förutom det här fastna i urkund så tänker jag att det är extra viktigt för att du vill ju ta med dig så mycket kunskap du bara kan ut i ditt kommande yrkesliv. Att bearbeta kan innebära då att du antecknar med korta ord, stödord som det kallas. Du kanske läser en jättelång text i någon bok. Anteckna det viktigaste med korta stödord. Jag kommer visa exempel alldeles strax. Också jätteviktigt att komma ihåg att anteckna namnet på källan så du vet var du hittat just den informationen. Så ha för minne att alltid skriva ner källan bredvid där du har skrivit de här korta stödorden. Man kan ju exempelvis då anteckna sina stödord i en tankekarta. Här har jag gjort ett litet exempel. Jag börjar fördjupa mig i autismspektrumtillstånd, också förkortat AST. Och då har jag varit inne och läst och jag har läst att det är ett samlingsnamn, AST och autismspektrumtillstånd. Och där ingår autism, Aspergers syndrom och autismliknande tillstånd bland annat. Då har jag skrivit upp det här, kortfattade. Och sen skriver jag också, från vilken källa har jag hittat detta? Och just det här har jag läst på 1177.se. Så skriver jag 1177. Jag läser mer om autismspektrumtillstånd och det kan skapa utmaningar och svårigheter men att det är olika för olika individer. Jag kanske läser att det kan ge upprepningar, att det är stressande med förändringar, att det är problem med sinnesintryck, kommunikation och att det kan vara problem med socialt samspel. Och
Och att viktigt att komma ihåg att det fortfarande är olika för olika individer. Så därför har jag skrivit upp det där. Men all den här informationen, jag bara har hittat den någonstans. Och den läste jag också på 1177. Bra, då har jag svarat det. Sen kanske jag läser vidare att få stöd och hjälp. Ja, just det. Det är ju viktigt att få med. Ja, då kan man gå via BUP exempelvis. Och BUP, när de är färdiga med sin utredning, de kan ta hjälp av autismcenter och habiliteringscenter för att ge fortsatt stöd. Man kan också få stöd i skolan. Genom exempelvis specialpedagog, mindre grupper och anpassningar. Just det, vad är det jag ska komma ihåg nu? Skriva källan också. Var har jag hittat den här informationen? Ja, det hittar jag på BUP Region Stockholm, en webbsida. Anteckna det kort. Så på det här sättet har jag fått tag i information från olika källor. Skrivit ner korta stödord. Och skrivit upp vilken källa jag använt. Sen gäller det då att skriva om det här med egna ord. Och när jag skriver om egna ord, då tar jag mina stödord, jag formulerar nya meningar, jag sätter in i nya kontexter. Men viktigt att komma ihåg att jag kommer inte ändra på själva faktan. Jag ändrar inte på budskapet eller på den information som finns. Men jag skriver om det med mina egna ord och mina egna tankar. Och gärna kopplar också till egna reflektioner i efterhand. Autismspektrumtillstånd förkortas AST. I AST ingår tre grupper som är autism, autismliknande tillstånd och Aspergers syndrom. Personer som är inom AST kan ha olika svårigheter. Som exempelvis att det blir jobbigt i det sociala samspelet med kompisar, familj och vänner. Personerna kan ha svårt med förändringar, eller regelbundenhet och rutiner. Och sen ser ni i parentes här att det står 1177-2021. Det innebär att jag har hittat den här informationen på 1177. Jag var inne 2021. Och just hur du skriver de här källorna finns en egen film om. Som handlar om att skriva källor och göra en källförteckning. Men här får du med några exempel på hur du får med dig de här källorna i texten. Och hur man sedan skriver källförteckningen får du kolla i den filmen. Som handlar om att söka och bearbeta information och skriva källor och källförteckning för sig. Jag hade hittat mer information, visade jag nyss på den här tankkartan. Och då har jag skrivit den så här. Om du själv har AST eller är anhörig till någon som finns inom AST eller som du tror kan ha en diagnos inom AST så kan man få hjälp och stöd via exempelvis barn- och ungdomspsykiatrin, BUP. Via BUP görs utredningen och man kan få sin diagnos och få hjälp och stöd från exempelvis autismcenter eller habiliteringen. Likadant här, jag har skrivit informationen i ett eget stycke och jag avslutar med parentes, källans namn och vilket år det är skrivet. Så i det här fallet var det BUP Region Stockholm och jag läser det 2021. Här kommer ett annat exempel och då handlar det om att anteckna stödord i en lista. Och man kan ju anteckna stödord på olika sätt och jag visade nyss en tankekarta. Nu kommer ni att se hur man kan göra det i en lista. Då skriver jag först upp att jag ska skriva om LSS. Det är lagen om särskilt stöd för vissa funktionshinder. Här är info från riksdagens hemsida. Då skriver jag det här uppe att den här informationen kommer från riksdagens hemsida. Då kan jag enkelt hitta tillbaka till den. Jag skriver att det är en lag 1993:307 om stöd och service till vissa funktionshindrade. Jag skriver att det finns regler och bestämmelser om insatser och att det finns flera. Korta stödord från den information jag hittat på riksdagens hemsida. Sen har jag varit inne på 1177.se och läst att det är kommunen som ansvarar. Att lagen gäller tre olika personkretsar. Att man kan få hjälp med ledsagarservice, personlig assistans, daglig verksamhet bland annat. Det finns flera. Och man kan få stöd och fråga om råd.
Då punktar jag upp det här i olika delar. Att den här informationen har jag läst. Jag skriver ner med korta ord vad det jag tycker är intressant. Som är viktigt för mig att ta med mig. Sen ska jag givetvis också då skriva om den med egna ord. Och då gör jag precis som jag gjorde med tankekartan. Att jag skriver lagen av stöd och service till vissa funktionshindrade, LSS, består av flera bestämmelser kring insatser som man har rätten att få om man omfattas av lagen. Riksdagen 2021. Riksdagen 2021 står för att jag hittat den här informationen på riksdagens hemsida år 2021. Jag hade ju hittat mer information, den måste jag också få med. Då gör jag ett nytt stycke och jag skriver med. Kommunen har ansvar för att insatserna finns och reglerna följs. Exempel på insatser som kan gälla ledsagarservice, personlig assistans och daglig verksamhet. LSS gäller för tre olika personkretsar som är. Och då ser ni att jag har med de här citattecknen. Det är för att jag tar ett citat ifrån den här sidan. Här har jag valt att kopiera just den här texten för att vara tydlig med vilka tre personkretsar som LSS gäller. Och det är okej att använda citat, men till mestadels vill vi att ni läser information det jag vet om. Vissa citat är okej att ta med för att förstärka något eller göra någonting extra tydligt. Men då ska det vara placerat inom citattecken. Och vara tydligt med att det är ett citat som är taget. Och bara i korta fall, undantagsfall. Så här har jag kopierat vilka är de tre personkretsarna. Och den här informationen har jag hittat på 1177. Och jag hittade den 2021. Så det här var ytterligare ett sätt som man kan skriva om det här med egna ord på. Vill man ha mer tips kring att skriva om egna ord så finns i filmen om hur du gör en inlämning. Där kommer jag gå igenom både det här med tankekarta igen och skriva punkter. Men helt andra exempel och ge exempel på hur en inlämning kan se ut. Så ta gärna del av den om du vill ha mer tips och stöd kring detta. Så, nu har vi gått igenom allting som gäller att söka och bearbeta information i just den här filmen. Det finns som sagt flera olika informationsfilmer att ta del av. Bland annat om hur man skriver en inlämning, men också hur man skriver källor och gör en källförteckning. I den här filmen har vi mer pratat om hur man söker information, hur man hittar den, hur man kan bearbeta den. Och det viktigaste, hur man är källkritisk. Så det du tror på ska faktiskt vara sant. Lycka till med era uppgifter och inlämningar. Och ett kunskapsinhämtande. Är det några funderingar så pratar ni med den läraren som ni har i den aktuella kursen. Så försöker vi hjälpa er så gott det bara går.